Nej, har du sett någon så jävligt? Kolla. Ja, det är viktigt när man, om man ska fiska så här ur vattnet. Ja, då är ju Östersjön där. Exakt, hitta där ja. Men då är det viktigt att man har ett spö av rang och en lina som tar lite skit. Det ser jag kasta där borta nu va? Och en klinga av klang. Klinga av klang och ett drag av plank. Har du fått någon? Ja. En stor. Jävligt. Tre. Jävligt asså. Ja men. Och du har ju snitsa. Jävel. Nu de är här och går. Traskar. De går i den här längen för att få daglig motion va? Vi är som man gör ett motor. Ja. Vispa iväg den här på ett ovärderligt sätt. Komma, vevar in lite och sen. Jävlar, så drar man ett mothugg. Hur gör man ett frånhugg? Man gör så här, man slänger. Så får du en brask. Brask, och så drar du till och så nej. En rask, bra, kasta spöt på en. Och då släpper man bara efter. Du kan ta allt upp från 2 dagar till 1 år. Ja. Nej, vad gör du? Där går Anders. Jag trodde det. När man står så här så kan man inte hjälpa att börja tänka på bearnäs på något sätt. Bea. Ja, det är gott. Vill du ha ett skämt? Ja. Ja. Bra bada. Jävligt. Riktigt. Jävligt, Jonas. Nu vill jag ha en fisk av rang. Käka på restaurang. Vad fick du när du fyllde år då? En stock snus, vilket jag blir väldigt glad av. Man blir ju bara 21, 23. Ja, jag har ju inte blivit i varje fall. Man blir ju bara 23 några gånger om året. Jävligt. Ja, men Johan, nej, där då. Vi går dit bort och tittar. Ja, då har vi bytt plats. Har du fått fisk? En? Ja, jag har inte fått någon spratter. Man ska inte stressa fort i magen. Årsvis du har ju vägen. Ja. Vi hittar 2 pensionärer för trappan. Ja, det finns 2 sätt man kan avliva ett föl. Det första är ju att man spättar det med en fågelnäbb. Och sen det andra är ju att ta en kniv och omelett, knäckebröd, cornflakes, socker. Nej, det här är ju en sån här, en, just det. Ja, men jag kör nu.